Är alla redo för talangjakt? Ska vi introducera juryn? Kan vara en bra idé. Vill ni introducera er själva? Namn? Något intressant är det då. Jag är Madde, jag är domare. Passa er. Jag är Jenny, också domare. Behöver inte aktier, jag är liten. Jag är Sara, jag vet inte vad jag håller på med. Adler här, jag är också domare för den här kvällen. Upptvingad av Madde. Så, vem har vi upp på scen nu då? Först upp på scen är Emil. Kom upp på scen! Vill du berätta vad du ska göra? Jag ska göra ett korttrick. Intressant. Eller hur? Så vad är det som händer nu? Jo, jag tillåter dem att blanda korten hur de än vill för att göra det lite mer rättvist, så de tror inte jag sitter och fufflar av mig. Intressant. Intensiv kortblandning. Vill du blanda igen? Okej. Okay. Då gör vi så här. Jag hade först tänkt mig att man skulle ha typ ett bord här, men då kommer jag behöva låna era händer typ som att ni ligger ut som ett bord. Ja, rent av så. Okej. Jag behöver bara tre stycken. Okej. Jag gör en hög där, en hög där. Nu vill jag att du tar det kortet, vänder på det och ligger på den eller den högen. Ja. Då tar du det kortet, vänder på det och ligger i den högen. Nu är det ert kort. Ni ska komma ihåg det kortet. Okej? Okay? Det kortet. Ja, kolla på det kortet. Kom ihåg det kortet. Visa det inte för mig. Har du sett det? Okej, lägg det någonstans i mitten högen. Var som helst ni än vill. Är ni klara? Okej. Okay. Då tar jag den här högen. Tar femman. Lägger den där. Tar sjuan. Lägger den här under. Det jag vet då. Ert kort är någonstans här i högen. Men för att göra lite svårare. Tar vi det korterna. Och det också. Jag vill då. Bara ha en liten stund. Och kolla igenom korterna. Och försöka hitta ett kort. Så får jag fyra chanser på att gissa rätt. Okej? Okay? Låter det rättvist? Det här kan ta en liten stund. Man vet aldrig hur lång tid det här tar egentligen. Oh, fin kort. Ja! Eller... Nej, inte det kortet. Sådär. Jag tror att jag hittar det kort, okej? Okay? Nu kan du göra som ett bord igen, som med handen bara. Okej, okay, bra. Okej. Okay. Är det här ett kort? Nej. Okej, okay, det är okej. Okay. Men det är det. Ta det lugnt. Då lägger jag det kortet där. Och det är det. Det här kortet, tricket heter Burnham. Så jag tar underste kortet. Lägger det här uppe på. Ja, det har jag sett det. Okej. Okay. E-kort. Okej. Okay. Det börjar bli lite... Okej. Okay. E-kort. Okej. E-kort. Nej. Vänta lite. Det ligger där i. Vill du ha det i kortet?
bara? Nej, så. Nej, nej, nej. Okej, okej. E-kort? Nej. Är det seriöst? Är det inte e-kort? Nej. Okej, ligg ut igen. Okej. Okay. E-kort? Nej. Okej. Okay. E-kort? Nej. Vänta, vänta, vänta lite, vänta lite. Fistbump. Okej, okay, håll den så. Öppna upp lite grann där. Håll still. Kan du flytta micken lite grann? Kolla på det kortet. What the fuck? Vad har juryn att säga? Ja, det här var intressant. Vad är juryns poäng? Det är jättebra. Ska jag köra först eller? Madde, vill du ha äran att börja? Jag ger poäng nummer 4 för att jag är väldigt, väldigt svag för kortlek. Korttrick. Så 4 av mig. Jag ger 3. För jag är skeptisk mot kortlekar. Men jag blev så mindfuckad just nu. Ja. Ja. Okej, jag gör en 5 för det där var skitcoolt. Jag gör också en 3 här. För det här med korttrick. Jag vet om att det ligger någonting lurt bakom den här blandningen. Vi är inte så bra för att blanda. Vi skyller på det. Ska vi välkomna nästa person på scen och så tackar vi jättemycket för dig. Nästa upp på scen heter Simon. Välkommen upp! Scenen är din. Så, vad ska du göra för oss? Jag ska sjunga efterbralla med Jocke Boy. Okej, okay. Här. Ja, kan ni köra min bakgrundsmusik? Där borta. Ja. Vi korkar upp för sommaren. Ingen vill ju missa något av den. Solen går aldrig ner. Kör natten lång i mitt kvarter. Bjuder in en så alla i zaren. Och alla i staden, när ställena stänger, nu ska alla med. I Norrland och Skåne, i Finland och Norge. Nu regnar det igång. La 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 la, efter bra la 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 la, la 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 la. Nu kör vi, nu trappar vi igång, häng med på. Solen går aldrig ner, kör natten lång i mitt kvarter. Bjuder Tack så mycket. Så, ska vi se vad domarna har att säga? Tvåa. Jag ger också en 2. Vad är nästa? Jag tänkte säga min anledning. Okej, okay, fortsätt. Och det var så, jag tänkte en 1. Men, den har bra meme-möjligheter. Och sen, så liksom du kunde bara halva texten så att, ja, bättre än ingenting. Ja, det blev inte bättre än så.
Jag håller med resten av domarna här. En tvåa. En etta då på grund av den här sången. Skulle ha tränat lite mer. Men du fick pluspoäng på dansen. Och du hade fått en trea ifall du hade dansat hela vägen igenom. Du hade sjungit. Bättre lycka nästa gång. Vi tackar så mycket för dig och ditt uppträdande. Vem är näst upp på scen? William. Vi välkomnar dig upp på scen. Så, vad tänker du göra för oss? Jag ska dra en Cola Zero. Okej, okay. Vill du ha mikrofonen för det här? Det kan behövas. Vänta. Wow. Så, vad har domarna att säga om det här? Jag personligen tycker inte detta är talang, men du får en tvåa för att publiken vill ha mer än ett poäng. Extra stjärna. Nu är det så va, att det blir tyvärr en etta på mig nu va? Jag får ta på mig det ansvaret. Det är inte riktigt en talang, men det var imponerande ändå. Tack. Jag får mig från den trea. Mest eftersom jag känner att jag inte hade kunnat dricka en dricka så snabbt. Ja, som sagt, hälften av din talang, du kan dricka väldigt fort. Jag ger en tvåa här. Mest för att du faktiskt behöver läsken för att kunna göra de här. Hade du kunnat köra det bara på luft så hade det varit mycket bättre. Av mig får du oro för din hälsa. Okej! Okay. En varm applåd. Så, vem är näst upp? Jamie! Kom igen! Välkommen upp! Scenen är din. Så! Vad hade du tänkt att göra för oss kväll? Jag ska dansa en Fortnite-dans. Ska du ha musik till? Jag vet inte, men jag... Då kör vi bara. Varsågod. Alltså, du får pluspoäng om du kan en av danserna till och med. Kan du en av danserna till, då får du liksom mer poäng. Vilken du vill. Man kan inte ge 20 poäng. Ja... Som ni alla vet just nu så är inte jag så generös med mina poäng. Bitter. Det var bra och det var inte den basic Fortnite-dansen som alla gör, aka floss, först då. Så du får lite pluspoäng för mig, men inte så original. 5-2, kom ihåg. Ja, jag kan inte lägga till någonting på det där, men...
Ah, 2-1. Vi kör 4 på den. Bra jobbat! Så, vem är vår nästa talang? Albin och Adam. 2 stycken. Välkommen upp! Kom igen! Så! Vad ska ni två göra ikväll? Jag ska sjunga svärdomsvisan. Och denna är, går ut speciellt till en person där ute. Han heter Måns. Okej. Okay. Behöver ni bakgrundsmusik? Ja. Hit it! Bara vill ha en Din satans helvetes jävla skit. Bonlurk, läbbiga skurk, ynkliga parasit. Båtsorg, snuskiga stork, din rutna rot, din fulla stork. Din avskums, fattig och klok. Du är så jävla dum. Din usla gal, din slämmiga torsk. Förnittade fastkalle skum, förbanne mig. Lägg, ägg, släppiga drägg, skitstövel och banit. Slas, has, tillvilliga as. Piss och pest och senapsgas. Soff, rot, hel idiot. Fan vad du bär dig åt. Din sabla bock, din feta ärsel. Vågar dig aldrig mer hit. Attans skitrock. Hör du din satans helvetes jävla skit. Bra jobbat. Så, poängen och motiveringar. Okej, för mig så blir den 2. Svårflörtade. Det finns kreativa svordomar att sjunga om. Och jag tycker lite synd om Måns i det här. Tycker att han är lite utsatt. Alltså jag kände ju att ni kunde ju texten. Och det är ju ganska bra jobbat bara det. Ja, alltså, jag måste ju säga, ni kunde texten väldigt bra, imponerande bra faktiskt. Och det är väldigt nostalgi för mig det här. Så att ni får en 3 och det är snällt av mig. Av mig får ni 3. Jag önskar att ni nästan kunde fortsätta längre på låten. Det är fint, den är slut. Så, tack jättemycket för ert uppträdande. Ge er en varm applåd. Nästa nummer har vi en trio med Felix, Leo och Erik. Kom upp till scen. Okej. Okay. Så, vad ska ni göra? Dansa. Är det någon musik som behövs eller ska ni bara köra? Då kör ni, ställer dem mitten av scenen. Varsågod. Fantastiskt. Så, domarna, era poäng. Då kör vi en 4. För väldigt fin, ni har klädsel är väldigt, väldigt matchande. Och ja, väldigt trevlig dans, 10 av 10. Jag känner ju det är det som är talang. Liksom. En 5. Plus för låten och bakgrundsdansarna. Good job, ni gjorde jättefin dans. 4! Av mig får ni 4. Underbar dans och exceptionell utstyrsel. Så, tack jättemycket! Hur många är det kvar?
det var faktiskt alla som var med i talangjakten nu. Det var alla anmälda, så. Poängen är ihopräknade också. Vi tackar domarna. Och ger dem en varm applåd. Varmare. Så, vem är nu vinnaren? Vem tror ni är vinnaren? Det är nämligen så att trion är vinnarna! Vill du gå och hämta priset? Välkomna upp igen! Publiken vet vad de vill ha, kom igen nu! Headset från Platronics. Så, hur känns det nu för er? Bra. Det känns mycket bra. Jag får inte ens priset, jag köpte inte biljett nog. Alltså. Det känns lite sketet, men det är kul att få vara här. Jag vill bara säga hej till min mamma. Och så. Det var kul, alltså. Ni har varit en jättebra publik. Kom igen, ge dem en varm applåd!